står jag och tänker på det här så... Alltså du, tar det bara lugnt. Det när vi ska göra för tillbaka och polare. Sen glöm det här, okej? Okay? Ja, visst. Men vad är det vi ska göra? Nu sök det. Vi ger dem väskan med cashen, vi får mackan sen drar vi. Vänta, kom de märker? Märker vadå? Pengarna är fejk. Vadå fejk? Ja, det är inte riktiga pengar på dem. Vad fan är det då? Valppapper. Jag bad dig om en uppgift! En enda liten uppgift! Att fixa pengarna, och vad gör du? Alltså bror, det är svårt att fixa 100 lax på en vecka. Kalla mig inte bror, de kommer blåsa skallen av oss båda, fattar du? Du sa inte vad riktiga pengar vi snackar om. Jag tror du fattar det. Vet du vilka pengarna är till? Vet du vilka vi har att göra med? Ja, oh, någon lax är så. Har ni det vi vill ha? Menar du pengarna eller? I så fall är de här. Vem är sådana? Får vi se vår väns ansikte eller? Det där är inte mackan. Vad menar du? Är det fel kille? Vadå fel kille? Det här är inte vår vän. Vem fan är det då? Vad fan är du? Kristoffer. Vad heter eran? Mackan. Marcus. Ja, men ni får ta henne då, vi har cashen nu så. Vi vill inte ha honom. Nej, precis. Vad skulle du ha honom till för? Då knäpper vi honom. Vad fan är det här då? Det var inte ni vet då, va? Hä? Det är inte ens fejkade pengar. Vadå fejkade? Ja, vi kan inte komma fram 100 lax på en vecka eller? Så ni försökte lura oss? Nej, alltså lyssna, vi försökte inte lura någon. Det var ju ni som försökte lura oss. Men vadå? Ja, det är fel fucking snubbe! Men det var inte med flit! Vadå inte med flit? Ja, precis. Vi tog bara fel kille. Alla kan väl göra fel någon gång. Men då ska vi inte ha våra pengar. Vadå era pengar? Det är fan jävla frukost ni har med. De kostar verkligen fett mycket. Fan, vilken otur. Vad fan är det här då? Riktigt oväntat. Jag skjuter! Ja, seriöst, vad fan har du med det här att göra? Ooh, my God.